Ja, han vann guldbollen, två EM och två VM som målvakt. En av våra främsta och hade en fantastisk proffskarriär. Jag talar om målvakten Magnus Hedman. Och här ser ni honom, bara för att sätta hans karriär på kartan. Men den här karriären fick ett abrupt slut. Han var dessutom också här i TV4, inte minst proffskommentator och väldigt respekterad sådan. Och sen så började sippra ut rykter om droger och annat. Och ni ska få se alldeles strax en intervju först som gjordes i Sporten. Men sen bestämde sig Magnus Hedman för, faktiskt i det här programmet hos mig för drygt 2 år sedan, att berätta sanningen. Vi ska se hur det såg ut. Först sportklippet och sen vad Magnus Hedman sa här i soffan. Jag har definitivt inte tagit någon doping med flit. Det är en jobbig tuff period, men som sagt, jag tar fighten där, för att jag vägrar att ljuga ihop en sanning där jag ska säga att visst, jag har tagit en tablett där jag stått, som det har stått doping på. Aldrig i hela mitt liv, för det har jag aldrig gjort och kommer aldrig göra heller. Ja, du ljög. Och där ljög jag. Du ljög? Mm, där ljög jag. Rakt ut. Varför ljög? Det som hände var just när jag blev tagen av polisen på Statoil. Så allting kommer ju direkt på dig. Och det är ingenting man är förberedd på som människa eller som person. Och det jag väljer då direkt, det är att ljuga. Och sen måste jag hålla mig till min lögn hela vägen. För annars så tappar jag ännu mer i trovärdighet, tyckte jag då. Och det här är första gången jag berättade det, men det var ren lögn. Mm. Januari 2011 satt du och berättade att du hade ljugit. Det var ett stort steg du tog, första gången i tv och första gången offentligt. Ja, och kanske till och med första gången för mig själv också. Vändningen i mitt liv kom ju när jag började ta personligt ansvar för det jag hade gjort. Slutade skylla på alla andra. Och började förhålla mig till sanningen. Så för mig så har ju sanningen varit det absolut mest kraftfulla verktyg som finns. Och ändå är det så svårt att göra det när man är mitt i. Man ägnar så mycket energi åt att ljuga istället för att dölja. Som jag nämnde där, jag började med en lögn och den lögnen höll ju till slut på att kosta mig mitt liv faktiskt. För den blev så pass stor och drog mig så långt ner i depression. Så absolut, att berätta sanningen direkt är ju, kan ju ibland vara smärtsamt för andra att höra också. Men jag har lärt mig mycket. Så det här är januari 2011, det har gått drygt 2,5 år. Vad har du gjort under de här åren? Du skrev en bok efter det här också som kom ut. Vad har du fått mött för reaktioner? Alltså, jag är fortfarande ibland så att jag nyper mig. Och verkligen, jag är väldigt stolt över den resan som jag har gjort de senaste åren. Men just det här att folk pratar inte detaljer om vad jag gjorde för dumheter. Utan de pratar mer om hur bra det är att jag har tagit mig tillbaka. Hur modigt det var att jag berättade. Mm. Boken betyder ju väldigt mycket för mig. För det var ju min förklaring, förlåtelse inför de alla människorna som jag hade ljugit för. Men det har varit en tuff resa. Det är ekonomiskt väldigt tufft. Förstört många relationer. Förstört mitt anseende, mitt varumärke. Så att, många har bott... unga som såg upp till dig som du kände att du svek, berättade du. Absolut. Så att man kan säga så här. Sista året har jag bott i en etta. Bara för att göra mig av med alla mina skulder. Jag har inte köpt ett klädesplagg. Mm. Bara disciplinerat. Och jag har inte tappat humöret en enda gång. Varför? Jo, för att jag har känt att jag lämnar det dåliga bakom mig som jag har skapat. Och skapar någonting nytt. Så att jag mår fantastiskt bra som människa idag. Har du betalt dina skulder? De är betalda. De är betalda? Yes, de är. Och det betalda. Kändes också som en seger. För det levde väldigt sådär över dina tillgångar, beskrev du. Ja, och jag hade ju satt ett mål att det skulle vara gjort augusti 2014. Och jag klarade det för en månad sedan. Så att det är en jätteseger i sig såklart. Men det är många små steg. Och min förändring och all förändring för mig bör göras i små steg. Mm. Man kan inte förändra allting på en gång. Utan jag har tagit det i väldigt, väldigt små steg. Byggt ett fundament, och det en kanske bas är det du är ute och föreläser nu också och berättar. Mm. Är det det som är hemligheten om man ska lyckas? Vi har ju temavecka nu med kvinnor som sitter bakom galler och sen kommer ut. Och de som har lyckats talar ju också om det här med små, små steg. Mm. Ibland gör man misstaget att allt ska förändras direkt. Mm. Och när man väl gör det så blir det för stort. Det blir för stor förändring för snabbt.
Det första jag gjorde, det kan låta väldigt larvigt, det första jag gjorde när jag bestämde var att dammsuga ett enda rum i mitt hus. Och det handlar inte om att dammsuga ett rum, utan det handlar om att jag var tvungen att hålla ett avtal med mig själv. Och när jag fick en tickande box så kunde jag göra fler saker och så bygga vidare. Man måste vara ärlig mot sig själv också och säga att okej, klarar jag det här? Inte just nu, då gör jag det här. För att bygga ett fundament, en bas som man har en grund att stå på sen. Så förändring tar tid. Och det är varje dag det handlar om. Absolut, absolut. Du har skrivit en bok till nu som handlar om fotboll igen, fast utifrån ett helt annat perspektiv. Du utgår från dig själv som pappa till två killar, små killar. Låt ditt barn vinna. Och du har också intervjuat andra föräldrar, fotbollsföräldrar. Och så kan man börja nämna att du har också dedikerat den här boken till din mamma, där du skriver att det var hennes kärlek och stöd som utgjorde grunden för din fotbollskarriär och lyckliga barndom. Mm. Vad var det hon gjorde? Vi kan väl säga att hon dog allt för ung i Alzheimer ganska nyligen. Mm. Vad var det din mamma gav dig som har gjort att du blev en bra fotbollsspelare och inte tvingades att bli en fotbollsspelare? Hon var mamma. Och det är likadant, och även min pappa. De stod aldrig vid sidan av plan och skrek vad jag skulle göra. Eller pratade med mig efter matcher eller träningar. Att nu måste du göra så här. Eller du tvingade mig till träningar. De var det som föräldrar ska vara. Trygghet. Jag kunde vara ledsen med dem. Jag kunde vara glad med dem. Det var de som tröstade mig snabbt när jag kanske var ledsen och sådana saker. De var aldrig mina tränare eller slavdrivare. Hade du blivit den du blev i fotbollen om de hade legat på dig, tror du? Det är svårt att säga, men jag tror att chansen hade varit mindre. Och problemet är ju att, varför jag säger det är för att barn, det tar ju tid, man utvecklas ju hela tiden. Och det händer väldigt mycket med barn. Sätter du för hård press för tidigt på ett barn så blir ju idrotten någonting som är betungande istället. Mm. Och många lämnar. För att du är självkritisk här också, för du gjorde misstaget själv först. Mm. Ja, absolut. Tills du insåg vad du höll på med. Berätta, det finns en bra sekvens här med din, jag tror han är 7 år, din son. Ja, just det, Tristan, ja. Nu är han 8, men då var han 7 och då sa han till mig efter skolan att pappa, jag orkar inte träna idag, fotboll då. Och då tänkte jag direkt så här, men är det inte bra om man missar en träning? Men så säger jag, varför då? Nej, men jag är trött, jag vill bara hem och liksom mysa. Och så tänkte jag, det spelar väl ingen roll, han är 7 år, om man missar en träning, vad är grejen med det? Så jag sa, men okej, då gör vi någonting annat då. Och då säger han, tack pappa. Mm. Och då tänkte jag, tack? Varför tackar han mig för? Det är hans fotboll. Och det var en riktig sån här wake-up call för mig. Att även fast jag hade försökt att verkligen låta idrotten vara på deras villkor, så märkte jag ju där att han vill göra pappa stolt. Och det var ju också kanske på grund av den du var också. Att göra det extra stolt. För alla visste ju vem du var. Ja, det kan ligga lite i det, absolut. Men mitt förhållande till det och mitt förhållningssätt efter det väldigt tydligt har ju varit att jag måste ju stärka Tristan. Alltså mina barn som människor. Vilka de är snarare än det de gör. Jag var ju också självkritisk här, för jag stod ju vid sidan av planen och var så stolt och grät när de gjorde mål och hejade och tog över tränarens roll och upphetsning. Och då tänkte jag fick ju åthutning då av tränaren förstås. Men det man tänker, när en barn säger så där, jag orkar inte idag. Mm. Då tänker man kanske ska pusha dem lite så att de ändå fortsätter. För att det är en balansgång där. Mm. Att börja på något, det var inget kul. Och så gå på nästa, det var inget kul. Mm. Absolut, jag håller med. Och det kan man göra mer på ett frågande sätt. Det gör jag nu om jag hör att Tristan inte vill träna. Då ger jag honom mellanmål så energin kommer tillbaka. Mm. Mera frågande sådär, ska vi åka och träna? Mm. Kanske till och med köra han till träningen någon gång. Se att han har kul där. Ja, då vet jag. Då var det bara att han var trött just nu. Men om jag märker att mitt barn tycker att det blir tråkigare och tråkigare med den idrotten, ja, då är jag ju fel ute till slut. Så att det där måste man ju... Man måste ju känna sitt barn. Mm. Man får inte göra dem till robotar för tidigt och bara liksom pusha. Du måste. Utan man får ha liksom känselsprötena ute, tycker jag, som förälder och testa sig fram vad som funkar. Så det finns inget facit på det sättet att säger de att de inte vill träna så ska man inte göra det, utan jag tycker definitivt att man ska hjälpa dem på vägen. Mm. Det tycker jag. Sen märker du ju hur kul de tycker det är. Det är en rad personer du har intervjuat. Christer Sandlin skulle varit här, han har fått förhinder, men han var väldigt självkritisk och han filmade också och kunde sen på filmerna se vilka fel han gjorde själv. Mm. Christer har ju varit fantastisk. Han var ju väldigt het som förälder. Mm. Och det är viktigt att säga att föräldrarna är inte heta för att de vill hjälpa sina barn. De vill ju hjälpa dem. Mm. Det är ju därför. Man vill att det ska gå så bra som möjligt. Han gjorde det lite för tidigt, lite för öppet. Blev avstängd från Djurgården.
Men på sin resa tillbaka, när han fick komma tillbaka och titta på matcherna. Han blev avstängd som förälder. Ja, just det. Han fick inte vara där. Nej. Då började han filma matcherna. Och då hörde han ju sig själv och blev bättre och bättre. Och idag är han ju... Och man märkte skillnaden på hans son också. I hans fotboll, i hans relation till fotbollen. Hur mycket tryggare han blev när han fick göra det själv. Mm. Inte göra som pappa sa. Och då utgick de från Christer Sandelins son. Och det var bättre för honom om pappan inte var där. Yes. Vad är bra att göra så av ett lag? Det är en ganska drastisk åtgärd. Man stänger av en förälder. Jag tycker det var bra. Jag tycker att klubbarna måste vara mycket, mycket mer tydliga med en värdegrund, en policy kring hur ska föräldrar vara. I den här föreningen så jobbar vi på det här sättet. Man måste ju få heja på laget. Men självklart, också. Självklart. Men tänk om min son är ute och spelar en match och så har hans tränare sagt en sak. Idag ska du göra så här. Mm. Och så skriker jag en annan sak. Ja. Då blir det ju en konflikt. Ska jag göra som pappa säger eller som tränaren säger? Precis. Plus att han har en egen vilja också. Mm. Så att jag tycker tydlighet från klubbarna till att så här vill vi att föräldrarna ska förhålla sig på matcher. Man får heja men inte spela tränare. Pusha och vara glada och heja. För att man ska... Det är en rad väldigt många konkreta råd. Om du skulle ta några ifrån boken, för det kanske är många fotbollsföräldrar som lyssnar nu. Vad är viktiga saker? Du har sagt några här att inte tvinga, inte pusha för hårt. Att låta barn vara barn, och vad jag menar med det är att när de har sommarlov, beställ inte massa extra träning om inte barnet själv vill gå ner och spontanindrotta. Låt dem leka med sina kompisar, låt dem bada, låt dem cykla, låt dem åka skidor, låt dem göra andra saker. Inte några fotbollsläger tycker du? Jo, fotbollsläger absolut, men det jag menar nu är att man tar ner privattränare där du ska köra och inte få vara med kompisarna, för det händer väldigt ofta. Låt idrotten vara på deras villkor, bestäm inte för ditt barn hur bra eller dåligt de är. Jag gör ju så, den som jag tycker är viktigast är att låt barnen ta upp och prata fotboll eller idrott, vilken idrott det än är. Om jag sätter mig i bilen efter en turnering och Tristan kanske har vunnit, så testar jag och ska se hur mycket fotboll pratar han nu i bilen. Ingenting. Och du pratar inte själv om det? Nej, men det är det jag menar. Att vi han är måste, klar med det vi glömmer människan. Mm. Vi ska göra våra barn till fotbollsproffs när de är 8, 9, 10 år. Det kommer aldrig funka. Då kanske en del föräldrar känner, men då verkar det som jag inte är intresserad. Nej, för du har ju varit där. Du har ju hejat. Så det räcker. Du har ju berömt. Ja. Om ditt barn sen börjar prata om att han vill cykla eller hitta på någonting annat. Gå på deras spår. Flyttar ju ofta fokus ganska snabbt framåt. Ja, för vi föräldrar, vi jagar gärna. Och vi vill gärna se våra barn lyckas. Men i den iven så glömmer vi människan. Jag har ju intervjuat två stycken andra väldigt framgångsrika idrottare i min bok. Och på frågan till båda dem, om de kommer ihåg när deras föräldrar frågar hur de mådde, så kommer ingen ihåg det. De kommer bara ihåg frågan om hur idrotten gick. Mm. Och det är inte en bra utveckling. Mm. Jag kommer ihåg Carolina Klüft sa att det var en av de saker hon mindes från sin mamma som alltid skrev i dagboken efter dagen. Inte hur hon sprang utan att de åt saft och bullar. Det var en bra dag och sådär va. Inte alls fokuserad på prestationen. Vad jag tänker på också är det här, om man nu upptäcker att det här, mitt barn är en talang, vi säger fotboll. Mm. Och man snabbt ser det och tränarna ser det och lyfter den här lilla ungen. Jag har ju själv haft mina söner i Brommapojkarna där det går folk och tittar hela tiden, tränar på talanger. Vad ska man göra då tycker du? Ska man försöka få de här barnen att komma till elitgrupper eller ska man låta barnet styra helt själv? Alltså det är klart man kan hjälpa barnet att hitta en nivåanpassning som gör att man blir stimulerad och tycker träningen är kul. Där kanske inte kompisarna finns och det här barnet säger jag vill hellre vara i det där andra sämre laget för där är mina kompisar. Och säger han att han vill det eller hon så ska de få vara det. Mm. För att vi kan inte bestämma att idrotten är på allvar oavsett vilken typ av talang du är utan den måste komma inifrån. Jag pratar mycket i boken om vi nu ska, boken är inte till för att göra fler fotbollsproffs. Den är till för att låta fler eller få fler att hålla på med idrott längre. Men om man nu ska prata om hur du ska bli proffs så måste det komma inifrån dig själv. Du måste ha den inre drivkraften. Hade du den drivkraften tidigt totalt, själv? Totalt. Svackar ibland så att du hellre vill göra andra saker och fick tillstånd att göra det? Eller? Jag spelar hockey också. Mm. Ja, men jag tänkte att du kanske vill göra något helt annat, ut och åka moppe eller göra något helt annat. Det kanske inte var så för dig. Det är klart att det var så för mig, men jag valde min väg. Och det var idrotten för mig. Det var det jag brann för. Sen självklart så var jag ute och gjorde bus och pallade äpplen och vad det nu var för någonting. Men mitt fokus, inte mammas eller pappas, mitt var idrotten. Jag tror du skriver i boken också att man kan heja på laget, men man ska inte heja bara på sitt barn.
Skrev jag det? Nej, kanske inte skrev. Nej, jag sa väl snarare att man tittar ju väldigt mycket på sitt barn. Och idrott berör ju, det är väldigt mycket känslor. Mm. Och jag hoppas att boken ska kunna hjälpa folk att så ett frö, få dem att tänka, få dem att ta ett steg tillbaka och tänka, se sitt barn som ett barn. Mm. Vill de bli, och står det skrivet i stjärnan att de ska bli fotbollsproffs, så kommer de bli det. Men de behöver inte vara bäst när de är 9-10 år för det. Nej, för det är det man undrar också apropå att hitta en talang, att det där kan ju mogna fram senare. Mm. Är det inte ganska ofta så att det gör det? Jag kan dra en kort liten exempel som jag även drar i boken också. Det är att tänk dig den här tjejen eller killen som går på varje träning. Som inte är den bästa. Som får göra övningarna flera gånger för att klara den. Som aldrig får beröm för att hon eller han gör mål eller någonting. Sätter på sig sin ryggsäck och går hem och känner sig inte lika bra som de andra. Men kommer varje träning för att man älskar det. Mm. När den här börjar lära sig mer och mer och börjar närma sig en talang som har haft det väldigt lätt. Mm. Vem har störst chans? Den personen som har klarat och lärt sig hantera motgångar eller den som bara haft det lätt? Det säger sig själv att många, men det idrotten gör idag, man tar bort dem som inte har hunnit så långt i sin utveckling i tidig ålder. Så dels för mig är det mobbing, du tar bort människor, men du tar också bort väldigt många potentiella, duktiga idrottsmän och kvinnor. Men som inte fick chansen när de var barn. Mm. Så då föraktar man idrotten, och vad gör man då? Istället för att ha den här fotbollen i handen så kanske jag väljer ett cigarettpaket i handen. Mm. Så att för mig handlar det ju om att ha kvar dem i idrotten så länge som möjligt. Mm. Låt dem ha kul. Se vad som händer. Mm. Spännande. Det var precis det som jag kom ihåg att Svenny sa när jag frågade honom. Att inte den där som är, det går så lätt för alla gånger, utan oftare den som är ambitiös. Mycket utmaningar. Ja. Mm. Bra. Tack så mycket. Det är en läsvärd bok med många bra råd och tips för alla fotbollsföräldrar. Och föräldrar till idrottade barn kan man säga. Precis. För det går att applicera på alla idrotter. Yes. Tack för att du kom hit. Vi ska prata alldeles strax. Jag ska prata med en man som kan böja sig fram mot par. Gud förbjuder att man är nära till honom då. Och så kan han dofta och känna igen om det här paret har en chans eller inte. Dofter spelar stor roll. Han har ägnat sig åt champagne, ska vi säga också. Men det här med dofter är spännande.